speciella finesser på den här så som är värt att nämna som inte... Nej, det är väl... Det är ju GPS-avstängning och sektionskontroll. Man kan köra variabel given på både ljudning och utsäde om man vill. Rent sida gör jag inte på en vanlig digi, så det är bara övervakning i digitrollen. Ja, den är ju fyrstyrd den här traktorn nu och nu när vi kör lite grundare bearbetningar med harvning och karriärkörning så kör vi den i krabbgång för att minska, bara få en överfart per däck så kallad.